Hallå alla prenumeranter och välkomna till Minecraft, det är Stronghold. Jag har nu hittat det, jag antar det i utgången och jag tänkte visa er var det ligger. Ja, men för er som inte kan riska, eller vad säga. Ja, välkomna tillbaka till Stronghold. Jag kör fortfarande på creative mode tyvärr, men ja, jag dör hela tiden annars, så det är därför. Okej, här tror jag det. Jag tror det är här. För det är nämligen grottan är här och det var det inte på de andra ställena. Vågar jag sätta på vanligt mode igen? Kan testa. Ja. Okej, nu kör vi. Game mode 0. Okej, nu är du som de efter mig här. Okej, bara gå in här nu. Se undan. Okej. Åh, stege! Gud, så de kan inte klättra stege. Eller, det kanske de kan. Jag vet inte. Okej, nej men jag går hit. Vi bara springer i alla fall. What is this? The time of your death approaches, mortal. Jag hör det. Your death will be long and painful, just as you deserve. My brother will be avenged. Okej. Okej? Vad ska jag göra här då? What? Oh shit! Shit! Jag kastar inte pilar i alla fall, vilket är ganska skönt. Oj, shit, what? Poof! What? What is happening? Åh, shit, nej, inte sån där skit. Jag känner mig helt i... Kommer att spy. Nej, inte alls. Men nästan. Åh, jag fick han. Nice. Men jag vet inte vad som... Vad som hände? Ska jag... Nej. Vart ska jag? Ingenting här. Nej, då går jag upp hit. Det verkar vara den enda... Oj, jäklar! Den enda rimliga vägen, ska jag säga. Ja. Oj, den skulle jag nog inte ta bort. Förlåt! Så, nu är jag tillbaka. Var glad! Det är inte kul att hoppa fram sådär. Bara. Wow. Shit, vad lite liv jag har nu. Det här är creepy. Ska jag? Här är inte vatt. Nu ska vi se. Ja, tänkte du det? Skelett här med. Hur många skelett har du tänkt dig? Oj, shit nu. Jag är väldigt bra på att ta sönder banan. Åh, oh, shit. Se tillbaka den där. Så. Det här är ju sjukt. Nu. Ravno the eldest. Okej. Okay. Har jag några pilar? Ah, 26 pilar. Gött. Kom fram var du är. Tom page 8. Nu försvann den där livbaren igen. Oj, shit. Ah! Det är sån igen. Men vad var det för något? Den där bossgrejen? Var det han som jag dödade förut, eller? I don't know. I don't know. I don't know. De här verkar ju respawna hela tiden, men... Nu läser vi här. Nu läser vi. Två spel pauser. Ja, det är pausen jag läser. And Ravno, the eldest master of blades, hacked and slashed at the dragon's flank. Jaha. Okej. Var ska jag? Jag bara följer väggen här. Måste finnas en utgång eller så. Typ häråt. Eller? In. Inte där. Nu kommer den upp igen ju. What? What? What is happening? Men då jag fick en sån här kjollershad. Testa då. Och slänga. Nu slängde jag. Slänga den där. What? Brother. Don't die. Sa han inte men. You have gone too far this time. You kill my brothers. Disgrace my stronghold. And rob my riches. Now I Ravno will deal with you personally. Come on. I'm staying right here. Nej, men typ. Okej. Hit alltså. Typ. Gissa på det. Shit, mitt liv går ner hela tiden. Eller nej, det var maten som gick ner. Jag tänkte väl det. Mitt liv är bara... Slödade. Ja, så. Okej. Sån här är ju rolig att gå igenom. Fastnar så lätt i sån här. Nu kom den upp igen. What? What is happening?
Okej. Varför måste det vara så här mörkt överallt? Oh shit, de kan skjuta. Oh shit, de kan skjuta. Nej! Nej, inte här igen. Måste gå till... Nej! Inte här. Måste jag gå tillbaka hit. What the heck is happening? Är det en vatt här? Vad är det som låter? Vad händer? Ja men du, vad händer? Det är alltid kul när en bana fuckar upp sig. Vart ska jag? Var någonstans var själva bossfighten då? Det måste varit inom en sån här rundgrej av något slag. Kolla här. Jo men här var det. Det var här jag stred mot han bossen ju. Jo men det måste det varit, för det här känns bekant. Och sen åkte jag upp här för. Så. Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Om jag inte kan lösa detta på något sätt. Utan att trassla in mig. Kom den upp igen. Har banan buggat upp sig eller vad är frågan om? Vad är det frågan om? Vad händer här då? Han kan skjuta pilar. Det är ju lite fuskigt tycker jag. Du kan skjuta din kompis istället. Oh shit. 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 Ah, det är inte kul att fastna. Nej! Varför måste du spana här? Nu går vi och slut på det här en gång för alla. Vi går hit. What? Ett hål här. What the? Ja, ah, nej, det var bara bugg. Vad händer? Vad det händer? Vart gick jag nu? Jag gjorde ett hål i taket här någonstans. Här inne gjorde jag. Det var inte taket i och för sig, men kunde ha varit. Här gjorde jag ett hål i taket. Okej, där är någonting. Nu ska vi se. Så går vi hit och så går vi hit. Och så fastnar man i det här. Där är en zombie. Jag undrar om fler har det här problemet med det här buggarna. Vad är det man ska göra här inne då? Ett matbord? Eller? Ja men förmodligen. Det ser ut som ett i alla fall. Här ska man förmodligen lägga en sån där soul shard. Alltså vågar jag? Ja, nu kör vi alltså. Nu kör vi, jag ska klara det här. Och det var en liten skit av mig. Åh, shit. Nej, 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 inte eld igen, inte eld igen. Jag gillar inte elden. Jag gillar inte. Hur många gånger ska jag behöva göra det här? Nu gör vi det här på Game Mode 1. Jag känner det, jag orkar inte. Ledsen hörni, men vad ska man göra egentligen? Vart ska jag då? Hit bort, eller? Ja, jag gissar på att det är här. Här är ett hål i taket, så det borde vara. Så där. Så här. Så här kan man göra. Nu testar jag om det här funkar. Åh, gud vad ni ska vara här för. Bort. Så. Eller? Inte. Nej, om vi gör så här då. Gör så här. Så här gör vi. Se om man droppar någonting. Ja, kola lite grejer. Men jag tror inte det hjälper. De här spannar bara fler hela tiden. De här zombierna och skeletten. Så. What is happening? Men alltså, var ska man lägga här i? Jag vet inte, vi kan testa att lägga massa kol här och se vad som händer. Okej. Alla blundar. Vad ska jag göra egentligen? Och du, måste du följa med eller? Jag hade inte tänkt att du skulle följa med. Det är bara min personliga åsikt. Okej, nu kör vi här igen.
Fast du, jag måste nog... Ja, det var en knapp här, tänkte du. Nej, fel! Så. Här var det mörkt. Tomb page 9. Det måste vara... Det kanske är sista, jag vet inte. Battle will last 3 days and 3 nights, and finally brothers knocked their foe from the sky. Mm. Jag hänger inte med i storylinen riktigt, men... Ah, ja. Okej. Okay. Nu verkar det vara lugnt här igen. Nu kör vi. What? Vad händer nu? Alltså... Vad händer? Varför är det så här? Va? Alltså, hörni, om ni ska spela Adventure Maps, gör det på något annat spel än Minecraft. Alltså... Vad är poängen med detta? Varför är det så här? Vart är det meningen att jag ska efter det här nu? Förlåt att det blev så buggy del det här, men vad ska jag göra egentligen? Här. Här. Om man dör, om man... Det är nog bara respawningen som är lite fel, tror jag. Jag tror det inte är... Vart kommer jag om jag går här egentligen? Jaha, upp hit. Jag tror inte det är... Det är nog det där med att man ska... Om att man dör där, det är nog meningen ändå, tror jag. Det är nog mest det här med att det är respawningen som har fuckat ut helt. Det är nog mer att jag typ undviker att trycka på de här pressure platesarna som är här inne sen. Jag vet inte. Kan kolla. Se om det finns något sätt att undvika dem på. Och det gör det ju inte. Nu går vi hit. Okej, okay, det här verkar bara vara vanlig parkour. Då kör vi. Okej. Okay. Så. Nu känner jag mig hemma igen. Nu känner jag mig hemma i en värld utan buggar. Men med massa parkour istället. Vilket är bättre än buggar. Okej, nu så. Det är en knapp. Haha! Woo! Nu kommer allting bli bra, hörni. Jag lovar det. Jag lovar det. Shit, alltså. Men är det här någon bossbana också, eller? Jag kan bara stå här liksom och... Shit, gud vad mycket skit den tappade. Åh, shit. Åh, nej! Shit. Ja, ah, se upp. Hampus. De droppar massa bra grejer, fast jag har ju diamond grejer. Jag tror det är bättre faktiskt. What a skeleton skull. Cool jag blev. Kanske inte. Oh shit. Vart ska jag här inne sen då? Ska upp dit eller hur funkar det? Men du, sluta, spana, sluta. Amen. Nu spawnar jag här. What the fuck? Okej. Vad ska jag egentligen? Ska jag skjuta på någonting här kanske? Lite pil och bage hurtar kanske? Eller inte kanske? Nej. Här är den till. Oj! Du måste sluta skrämma mig sådär. Det är inte bra. Sluta. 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 Det finns inga så här gömd knapp någonstans. Här stege. Det kunde jag ha listat ut tidigare. Okej, okay, nu så. Nu är jag säker. Nu stänger vi här för jag orkar inte gå här med. Låda! Tomb page 10. Nu slänger vi bort någonting för att vi inte har den här skiten. Så. They trapped the dragon in the space between space, another dimension. In the end it was named. I have to speak with this voice when I am reading books, because I am a dragon. Jag tycker ni om min Batman voice? Ja, jag är ganska nöjd faktiskt. Jag är ganska nöjd. Tror jag ska sortera det här lite. Lägger jag det i rätt ordning nu verkligen? Och ordning. Lägger jag det i rätt ordning nu eller? Vet inte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okej, det ligger rätt. Då kör vi. On to the next boss. Kanske inte. Är det inga fiender här inne?
Det är ju så himla skönt. Är det någon kombination nu igen eller? Okej. Rött. Blått. Okej. Okay. Då får man göra så här. Rött. Den och sen den. Ja, hur funkar det med? Jaha. Jaha, det var ingen kombination. Ah, ja, kanske. Jag vet inte. Okej. Hej på er. Men vad gör ni här? Är ni också ute och har en måndagspromenad där, får säga? Nej! Nej! Borte, borte! Shit. Hem. Shit. Nej! Shit! Det här är skitläskigt. Nej. Herregud. Shit. Shit. Jag går hit istället. What? Shit, det är folk här inne med ju. Jag kan slå dem. Jag kan visst slå dem. Vissa kan jag slå, inte den i mitten där. Men jag behöver inte ens slå honom. Jag vill inte ens slå honom. Vad ska jag göra här inne? Skärp dig nu. Stäng. Okej. Okay. Jag vill inte vara här. Det är skit. Vi gör så här, se om det hjälper. Så, nu ska vi se. Kan de inte komma igenom den här dörren eller? Du kan inte komma igenom dörren ju. De är för höga. Haha, de är för höga. Shit, det här är inte bra. Det är inte bra alls för det jag dog. Skulle ha sån här harming potion. Så jag kan bara kasta som en granat där på fienderna. Nu, sista här nu. Nu springer vi. Shit, inte du. Jag gillar inte dig, tack, så. Okej, så. Shit. Ni kan dra härifrån, tycker jag nog. Ja, men gud. Så, och du är med, tack. Ni två med, menar. Kommer upp fler här nu? Ja, de kommer upp. De kommer upp. Han dödade jag istället, det kan jag också göra. Så nu. Shit. Vart ska jag? Ja, det är en knapp där ju. Det är en knapp där. Dö. Och han är bara neutral, ser jag. Tryck. Se. Jag tryckte på knappen. Nu drar jag. Det måste finnas en knapp i det andra rummet med då. Sen vi kan göra utan att dö kanske. Det har varit väldigt kul. Så, nu drar jag härifrån. Förlåt att jag förstörde lite där inne, men... Sånt är livet. Gud, tack och skönt. Tack och skönt. Tack och lov med det. Nu tar vi oss an det här rummet. Shit. Var är knappen? Var är knappen? Nej. Okej, var är knappen? Nu har jag chansen. Ingen knapp här. Nej! Jag var förgiftad, kom jag på. Men sluta! Här ligger boots. Och jag behöver. Tack så mycket. Och de kan jag ta på mig. Jag ska inte stanna där vattnet, eller har ni det? Vänta, här är någonting. Nej, ingenting. Ingenting här, nej. Hej. Nej. Okej, då skiter vi det. Kan inte bara... Jag måste ju trycka på någonting för att komma in här ju. Det måste vara någonting här inne. Så. Tänk så skjuta de här. Kanske inte. Hör dig. Ska jag testa och... Men... Tyst! Så. Vad är poängen? Kon är poängen. Badonts. Nej men...
Lite humor för att lätta upp stämningen, kände jag. Ska inte jag hoppa upp där på? Det går inte. Det går ju inte ens. Det går ju inte ens. Det är ändå ett hål där. Det är ändå ett hål här. Alltså, varför är det ett hål här? Det måste jag vara för en anledning till det. Nu går vi upp här. Men det går. Nej. Ska vi flyga upp? Ska vi hoppa upp så här utan att jag dör samtidigt? Varför är det här så svårt? Man borde bara kunna göra det här. Shit, nu kommer en till. Det kan inte vara någonting här inne. Det är alldeles för lite grejer här inne för att kunna vara. Nej! Vad är det här för hål? Åh! Det var knapp! Okej. Okay. Nu ska vi se. Så dör jag. Perfekt. Perfekt. Oj, vänta. What? Saxon withered away. Jaha, ja, det kan vi säga. Så. Så. Eller? Eller? Nej. Nähe. Måste jag göra om allting nu, eller? Jag tryckte ju på någonting här ju. Det är någonting här ju. Det är en knapp där inne. Det är en knapp där inne. Man ser en knapp. Men jag... Eller är det... Är det en knapp där inne? Jo, det är det. Nu ska vi se. Vad gör den knappen egentligen? Stövlar. Stövlar det. Åh, shit. Då. Jag vill inte ha med dig att göra. Nu går jag på övertid. Men jag undrar, ska man inte... Nu testar vi att köra andra kombinationen här. Testa att trycka på den här knappen. Jag tror jag tryckte av den sist. Kan vara det. Kan vara det alltså. Det kan det vara det. Så någonting. Om jag... Det kanske finns någonting här. Nej, det gör det inte. Så här. Nej, hörni, jag får avsluta videon här i alla fall. Men glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Och dela videon. Så syns vi i del 4, tror jag det blir. Ja, det blir nog. Så, hej då!